Vi tror på utbyte människor emellan och därför ordnade vi nätverksdagen den 18 oktober. Denna dag träffades närmare 300 företagsledare hos oss. Det var ett tillfälle att inspireras och utbyta tankar och idéer och framförallt ta del av framtidens ledarskap. Framtiden innebär nog fantastiska möjligheter för de flesta företag, men också stora utmaningar. Utmaningar som inte minst innebär att man måste klara av att driva ett förändringsarbete i företagen. När det gäller förändringsarbetet så tror jag det är väldigt viktigt att ta in omvärldsanalyser, lyssna på vad kunderna säger, förhålla sig till de nya möjligheter som finns, både vad gäller teknik men också olika tjänster som efterfrågas. Och tillsammans med kunder, tillsammans med medarbetare, så kan man driva det här förändringsarbetet mot gemensamma mål. Då har man stora chanser att lyckas. Ja, alltså när det gäller ledarskapet så tror jag att det är väldigt, väldigt viktigt att någonstans kunna hantera den ständiga förändring som sker och framförallt den osäkerheten som många företag och då anställda också är i när det gäller till exempel att vara med på liksom stora digitala förändringsresor. Det är väldigt mycket som blir nytt. Vi behöver ändra beteende och då behöver man som ledare kunna skapa en tydlighet ändå, även om det är otydligt. Det finns otroligt mycket information, men att kunna bryta ner det till en tydlig vision och en tydlig strategi som också alla köper in på. För det är inte heller säkert att alla vill vara med på den här resan. Sen tror jag att det är jätteviktigt att vi lyckas skapa ett klimat, för vi behöver också våga testa. Vi behöver ju kunna vara innovativa och kunna testa olika angreppssätt på saker som vi inte har gjort tidigare. Och då gäller det att skapa ett klimat av trygghet där vi också faktiskt vågar ta risker och faktiskt inte blir straffade om vi misslyckas. Så det tror jag också är en sån väldigt, väldigt viktig. Skapa energi, men också finnas där, vara närvarande och ha en tillit till teamet och till medarbetarna att vi faktiskt har förmågan att göra det här tillsammans.